Hej och välkomna till Mekanik avsnitt 30. Det är sista avsnittet där vi tittar på endimensionell rörelse. Och vi tittar på sista fallet, som är kanske det svåraste. Där A, accelerationen av en partikel, är känt i funktionen av partikels läge. Hur kan vi hantera det här? Vi gör samma trick, samma manipulationer för att lösa vår differentiella ekvationen, men det här blir lite mer komplicerat. Så vi börjar med definitionen av accelerationen. Accelerationen är derivaten av hastigheten med avseende på tiden. Okay? Men vi kan inte använda det här direkt, för att här finns det s, här finns det v, här finns det t, så alla tre variabler är representerade. Så vi måste göra någon annan trick emellan. Så det som vi gör, att vi går, för att gå härifrån, därifrån, vi måste multiplicera och dividera det här och trycket med ds. Om ni tänker på det, det är någonting som ni gör, det är rimligt att göra i matematik, det är en kedjeregel. Okay? Så vi utgår ifrån att här är hastigheten deriverad med funktionen av t, här är hastigheten deriverad med funktionen av s, men sen måste vi kompensera också med ds i dt. Och ni kan tänka att det här är rätt, för att man kan simplifiera. Man bör inte göra det i matematik, men vi vet att om funktionen är tillräckligt slät och så, man kan göra det, man kan simplifiera och ta gränsen i slut. Så den är bara den första manipulationen. Och sen den termen är bara hastigheten. Så det här uttrycket är ingen annat än den. Och nu observera att vi har något här som är faktiskt en total derivat med avseende på s. Så vi kan skriva det här uttrycket på det här sättet. Om ni inte tror på mig, ta derivatan av v kvadrat med avseende på s. Ni kommer att få två gånger det här termen såklart. Ni måste använda Leibniz regel, så vi tar derivatan av v kvadrat med avseende på s. Blir v dds två gånger. Och den där tvåan kompenseras med hjälp av ett halv här. Så den är lika med den. Och nu har vi faktiskt fått ut någonting som beror bara på s och v här. Så vi kan göra vår vanlig trick. Vi multiplicerar både os och det här med ds. Och vi får ut, så vi tar den och den. Och vi multiplicerar med ds och vi får ut det här. Och nu kan vi integrera, precis som vi har gjort för. Men det här integrationsvariabeln är en integration i dv kvadrat. Men det är okej. Vi kan integrera i dv kvadrat. Och när vi integrerar dv kvadrat mellan v0 och v av s får vi ut just det här. Så ja, det gick lite fortare för att vi har gjort det många gånger redan. Där v0 är lika med v av s0 i det här fallet. Och det här integralen, det beror på om vi kan göra det eller inte. Återigen, det beror på vilken funktion man har här mitt i integralen. Men om vi kan göra det, då kan vi använda det här uttrycket för att lösa ut vs. Här är det bara algebra, jag flyttar vs här. Här ska ni akta er för tecken och ruten, och det beror på problemet. Det framgår från problemet vilken tecken man måste ha. Men hur som helst, man kan lösa vs i funktionen av a och av det här integralen. Och om man kan göra integralen, då har man fått ut en explicit uttrycket av v i funktionen av s. Och då kan man gå tillbaka till den avsnittet som nu, jag minns inte vilket nummer det var, där man hade löst problemet där v var i funktionen av s. Så det här är en många steg sätt att lösa det här som är kanske den krångligaste av alla problem. Och jag muntrar er att tänka på ett bra fysikaliskt exempel där accelerationen är känd i funktionen av s.